Jag blev väldigt paff när jag kom ner där. Då var där en kalv och sen såg jag en till och sen såg jag en tredje och då blev jag väldigt fundersam. Han gick runt bland de andra korna för att se om någon annan fått en kalv samtidigt, men inte. Det var ju väldigt häftigt alltså, för det har jag aldrig varit med om innan. Det är väldigt ovanligt. Det hade alltså fötts trillingar på gården. Rasen är simmertal och det är ovanligt när kossorna får tre kalvar att alla överlever. Jag tänkte de överlever väl aldrig. Men jag tog hem dem och bäddade ner dem i halm och varmde upp råmjölk och gav dem en nappflaska. Och sen på morgonen så fick jag hjälpa två av dem med spenarna så att de kunde stå och dricka själva. Och sen har de klarat sig själva drickandet. Det blev två tjurar och en kviga som nu väntar på att få namn. Kvigan får moderns namn med bokstaven R framför. Och tjurarna kommer att få namn som börjar på R. Trillingarna kommer Andreas Jansson att minnas. Jag är nionde generationen på gården och jag vet aldrig någon. Det är väldigt långt tillbaka i alla fall, för vi vet ingen som har fått trillingar här.